Shortcut Media satte jag också en trea på om jag var neutral till svagt negativ. Här ser vi nu att den här kanalen som vi hade, den taket i den har tagits ut. Och dessutom så har vi även här fått tendens till lite nya högre lågpunkter och en eventuell lite rundad botten här. Så det här utseendet är spännande, och framförallt nu om primärtrenden tas ut av de här tidigare motståndsnivåerna som vi hade här borta, då tycker jag faktiskt att den här börjar se riktigt spännande ut. Så den här ska man absolut ha med på sin lista över aktier som kan bli intressanta.